Det ni kommer se nu är världens bästa IQ en miljon play i Among Us av mig och Emil. Låt oss ta oss en titt. Let's get this party started. Oh my god. Jag och min bror har för en gångs skull hamnat på samma sida. Vi brukar vara de värsta utav fiender, men nu ska vi sluta upp. Vi är lite som Thor och Loki. Vi måste joina upp och besegra de, det är svårt att säga att de är de onda liksom. Vi går ju ändå runt och mördar folk. Jag hoppas, jag vill göra ett double kill med Victor. Jag undrar om han kommer vara beredd på det. Alla är ju här. Varför kroppen? Vid, alltså... Där, i vår klunga. Electrical, ja. Eller? I klungan. Ja. I den här gigantiska klungan så såg jag personen ett lik. Jag stod längst ner i Electrical. Alltså jag stod liksom... Jag såg men bara såg att... Det stod typ tre pers där och en dog. Vilka var det? Alltså, jag var där uppe. Det ske? Ja. Det var Ludvig. Ja, jag var där uppe. Jag stod också där. Var ni också där? Jag var inte där. Jag var i admin. Jag var inte där. Ludvig, vilka tasks har du gjort? Jag har dratt sladdarna nu precis. Är det enda tasken du har gjort? Exakt. Nej, men annars har jag ju följt efter dig. Du har ju sett mig. Ja, vart drog du sladdarna någonstans? I vilket rum drog du sladdarna i? I Electrical just nu. Det är precis det jag hann göra innan det blev det här mötet. Men så här, jag kan dra ett varningens finger. För jag tyckte jag såg siluetterna av Victor mörda. Men jag är inte helt hundra, så jag tycker vi ska ha ett öga. Men Felix, du är den enda som pratar om att man ser en animation. Jag var i den där klungan. Jag står här. Det var i klungan. Vart var klungan någonstans? I Electrical. Electrical. Alla, det var... Där man var tvungen att sticka för att det var task. Alltså. Ja. Okay. Men vilka var det som var i denna klunga? Alltså, jag stod lite längre ner. Emil. Vem mer? Jag var också där. Jag var inte i den klungan. Jag var i admin. Jag stod vid Light. Det är lite sus att... Vänta, vem sa det? Vem sa det? Jag sa det. Ludvig sa det. Vad sker du? Lights, eller? Vi gick ju med... Nu är det Ludvig, jag tror fan det är du. Du är fett sus nu, alltså. Jag har gjort mina tasks. Nej, jag bara vet att jag är oskyldig. Jag gjorde en upload precis efter att ha varit i navigation. Okej, vi hann inte. Victor med mig. Lyssna på... Rösta ut honom sen. Okej, de kommer följa efter Viktor. Vi kommer inte kunna mörda alla. De är för många. Fan. Hur ska vi göra? Okej, de är ju misstänksamma på Viktor. Så om vi går in här. Och jag säger... Nej, varför gjorde jag så? Felix! Och Jennifer! Oj. Både Felix det var precis utanför Electrical. Och jag såg... Såg du någon? Jag var i storage och Jennifer gick precis förbi mig. Och sen blev hon dödad. Var det någon du såg? Var det någon Jennifer, Joel? Vad sa du? Var det du, Jennifer, Joel? Nej! Jag höll på med mitt task i storage. Okej, ni jag som såg henne gå förbi mig. Ni som såg följde Victor. Alltså, det var verkligen så här precis innan det. Vem var det som var i Lower Engines eller Electrical? Jag var på väg till Electrical. Jag var också på väg till Electrical. Ja, Jonathan, fråga. Joel. Ja. Det var tre personer som gick in i Electrical. Vilka var det? Precis nu. Slutet. Vilka var det? Jag såg... Vilka... Det är tre pers, så någon av er är ju inte imposter, så ni vet ju.
Exakt. Vilka var det alltså, som var inne? Vilka två var det som inte var det? Ni vet inte. Vilka, vilka var det? Ja, vilka var det? Jag tycker att Jonathan och Joel känns otroligt aggressiva. Det är sjukt. Jag gick ut ur Electrical. Tre persik in utanför var ett lik. Så liksom varför? Victor, vilka följde efter dig? Ludvig och Glenn. Jag och Ara var inte där, om det inte är jag kommer rösta på Ludvig nu. Jag var med Ara hela tiden. Jag vill rösta nu bara. Det är Victor, tror jag. Jag var på väg till Ludvig. Vi hann inte. My god, alltså. Alltså, jag tror att jag och Victor kan klara det. Alltså, det där var... Oh, jag vet inte varför jag dödade Jennifer där. Men... Yes, jag spammade report-knappen. Det är Emil och Victor. Va? Ja, 100%. De försökte dubbelmörda mig och jag visste det, så jag spam-klickade report-knappen så de inte skulle kunna. Vi börjar med Victor. Alla men Joel, Victor. Jag gjorde ingenting. Nej, det är jag lovar. Jag trodde att det var Ludvig. Jag tror att det är Ludvig som dödade, för jag... Nej, kom igen nu. Jag har följt efter Ara hela tiden. Men jag har gjort ingenting efter mina misstankar. Grejen är att ni säger att det är ni, men det kommer inte bli någonting annat konkret. Jag vet, jag följt efter dem hela tiden, sen så försökte Ludvig killa mig och jag... Bam, klickade report. Nej, så jag gjorde ingenting. Det kom upp ett kropp och sen hann jag inte reportera. Och sen säger du på en gång att attackerar du mig, fast du inte riktigt känner mig. Nej! Ja. Så tar Emil nästa bara. Okej, fuck. Nu måste jag snabbt sabotage. Kan jag stänga dörrarna? Kan jag göra något mer sabotage direkt? Eller måste jag vänta med sabotage? Jag måste bara... Nej! Nej! Det var Ludvig. Ja. Jag såg Ludvig döda honom. Lita på mig, Joel. Jag såg Ludvig döda honom, Joel. Om det var två imposter kvar, där hade vi förlorat. Jag kom precis in! Jag kom precis in i kafeterian! Och där var han! Jag skulle springa till report-knappen. Eller till det emergency. Vänta, stopp. Jag vet inte vem av er som... Snälla, lyssna på mig först, Joel. Om det inte hade varit... Emil och Victor, då hade vi redan förlorat nu. Alltså om jag inte hade haft rätt hade vi redan varit ute. Du vet att det inte är du. Och jag hade inte... Fast det kan ju också vara att du röstade ut Victor för att det var uppenbart att det var han. För att skydda dig själv. Vad fan, jag vet nej, inte! Nej, det var inte. Joel, kom igen nu. Joel, jag såg honom. Jag springer in i kafeterian för att göra emergency meeting. Och så står han där. Snälla. Fuck! Snälla. Varför är jo. Den här situationen? Lita på mig! Joel, det är Ludvig. Lita på mig. Det är inte jag. Joel. Det är inte jag. Alltså, Joel, jag det är Ludvig. Sprang ju också Joel, sprang 10 år av varje sånt blir cool, Joel. Joel. En god 10 minuter av härligt snack. Oh my god, det är ja, båda bra argument. Alltså, ja. Joel! Jag måste rösta på någon. Joel, du... början. Alla vet att jag har rätt. Nej. Jag spammar reportknappen. Joel, du kan inte lita på honom. Det kan du. Jag såg ju honom göra det, Joel. Lita på det goda förtroendet, Emil. Joel. Emil. Okej, jag tror dig, Emil. Vad? Ja. Det är bra, Joel. Rösta ut honom. 10 år. Tio år, Emil. 10 år. Du inte kan lita på honom. Ja! Nej, vänta. Yes! Nej, vänta. Vadå? Nej. Ja! Joel. Nej! Joel.
Joel, Joel! 10 poäng!